I V5 avdelning 1 har den här mannen, Jörgen Hussein, gjort allting för att Bambi AF inte ska vara ute på halis utan trivas på förutsättningarna som finns här idag. Hon har spår 1 på 20 meters tillägg. Det här är en häst som har 2 segrar på 10 starter. Jörgen, berätta om den här hästen. Ja, det är en jättefin häst som jag tror kommer att bli väldigt bra om att få starta lite kontinuerligt och få lite framförallt rutin, om man säger så. Att hon är lite knepig bakom hästar, så det är ju läget som spökar lite grann idag. Startsnabbheten på hästen, hur skulle du bedöma den? Jag tror inte någon tar en längd på honom, om man säger så. Det kan jag lugnt säga. Men sen om hon kan få den längden som kan komma ut och runda dem, det är ju upp till kusken då. Senast var det ett V75-lopp under V75-championsdagen. Står det en 7:a i programmet. Berätta lite om insatsen. Vad var det som hände? Ja, och jag glömde tala om för kusken att har man otur med henne när hon hamnar bakom hästar, så spottar hon ut bettet bara och sen så skiter hon i det. Så att, och då är det som att väcka döda. Så att, det var väl det som hände. Hon var ju helt oberörd i mål, om man säger så. Men ja, det... Nu låter det som att kusken André Eklund får order, full fart framåt hela vägen. Jag vill se min häst i ledningen. Ja, jag har bytt huvudlag idag också. Nu satt på ett norsk huvudlag, så om man nu skulle hamna bakom hästar så får han prova och dra ner det och se om hon kan vakna av det. Jag vet inte. Jag provade rykter i ett jobb och ja, hon tvärnitar inte och hon skenar inte. Så att det var lite svårt att säga. Jag tränar ju oftast ensam, så det är ju så svårt att säga. Sammanfattningsvis, hur är känslan för Bambi? Ja, känslan är bra. Som sagt var, men om hon ska vinna så tror jag att hon är beroende av att komma först. Lycka till! Tack så hjärtligt!